Ja, då står vi här igen. Men vi har fått en varsin. Men Oskar mullrar i bakgrunden, så att det vet inte tusan hur det ligger till om de vill ta. Men vi kämpar på. Skam den som ger sig. Men Höglund drog på en. Höglund har dragit på en här efter mycket om och men. Nej, nog är det väl en ny insats, va? Ja, det vet jag fasen. Det beror på skärten hur den ser ut. Den är seg i alla fall.